Hej! Med denna videon så tänkte jag visa lite grann av OpenAI:s nya sån här desktop-applikation. Den är tillgänglig på bara macOS just nu. Men det den gör är att man får ett program till ChatGPT där man kan skriva sina frågor precis som man gör med hemsidan. Man kan be den generera bilder, men man kan framförallt låta den spela in ljud, och då när den spelar in ljud så kan man prata på, och efter man har sagt det man vill säga så förvandlas då det här ljudet till text. Och sedan kan man använda denna texten direkt i chatten. Det här, när man lär sig att prata mer, då blir ens effektivitet väldigt mycket bättre, upplever jag det som. Så att den finns nu, att man kan spela in sitt ljud, är jättebra tycker jag. Och det hjälper väldigt mycket. Man kan också direkt få olika delar av ens dator eller de programmen som man har öppna rakt in i den här desktop-applikationen. Så till exempel kan jag ta en screenshot på min screen här. Okej. Då eftersom det är Mac så måste jag bara aktivera att man ska få göra det senare. Men man kan ta olika, man kan uploada en fil till exempel. Det kan man ju precis som på hemsidan också. Men nu så har man allting tillgängligt direkt i ens operativsystem. Och det ökar då hastigheten. Man kan nog också spara precis. Det finns lite nya options här, ja precis. Jag har inte testat allting ännu. Men en sak som jag verkligen gillar också, det är att nu så har man till... Okej, jag kan få öppna den här. Förlåt. Så bara... Jag är inte en van Mac-människa, men nu ger jag den då tillgång till att få lite mer authority över min dator så att säga. Nu borde den kunna ta take a screenshot. Vi kan ta en screenshot av system settings då. Precis. Och så kan man ju ställa en fråga till det här då. What is this? Och eftersom det här är den här nya O-modellen så ska den ju vara bättre på att kunna analysera bilder och filmer också. Kanske inte riktigt ännu, men senare i alla fall. Och så får jag upp information direkt om den här bilden. Det är väldigt mycket smidigare än tidigare. En sak också som jag gillar, det är att om man är någonstans, programmerar ju mycket, till exempel om jag befinner mig inuti min programmeringseditor, så kan jag direkt få upp den här chattfönstret genom att trycka på option och space. Och så kan jag skriva någonting, till exempel help me code. Och då så kommer jag liksom direkt till ChatGPT-fönstret. Och som på Mac-dator så kan man ju då swipa. Yes. Och nu måste jag ge lite advertisement till mitt egna lilla program för programmerare. Om jag har ett projekt öppet. Så som till exempel så här. Det fina med detta är att nu kanske jag sitter här och så programmerar jag någonting. Jag håller på att jobba på... någon kod här till exempel. Och nu så vill jag kommunicera den här koden till ChatGPT. Då kan jag högerklicka här och ta Extract and Copy Text. Vilket är då mitt sånt här program som hjälper mig att hämta all kod ifrån mitt öppna projekt. Och nu så kan jag väldigt snabbt bara klistra in det jag vill att ChatGPT ska veta. Och säga, what kind of project is this? Och då så ser vi att det här projektet är en extension till Visual Studio Code som kallas för Syntax Extractor. Och det är precis vad det är. Så nu kan jag i mitt program, låt oss säga att jag vill kolla på min webview här som är liksom hur det här fönstret ser ut. Så kan jag ta dem. Och då får jag den här HTML-koden här, och då kan jag skriva in den till exempel.
Och just den här kommunikationen just nu blir ju väldigt mycket mer effektiv. För nu så har jag klistrat in min kod. Så nu så känner ChatGPT-applikationen här till min kod. Och nu så kan jag också ställa frågor gentemot den. Så jag avbryter den här. Okej, okay. Man kan ändra lite vilken röst den ska ha. För den kan prata med den också just nu. Hey, I'm ready to hit the ground running. So if there's any... Hey, it's great to meet you. Oh, det här är nytt för mig också. Okej, okay, nu lyssnar den på mig. Och nu är det nog den nya ChatGPT 4o-modellen här då. Okej. Okay. Se om jag kan avbryta dig. Stopp, sluta. Det låter som att du talar om en ny modell eller version av ChatGPT som ChatGPT 4o. Okej, vi har klickt. Är det något specifikt? Okej, okay, så nu råkar jag hoppa in i den modellen. Men det jag ville visa var just att jag håller på att utveckla det här programmet. I CSS-koden ser du någon förbättring jag kan göra? Ge mig ett litet exempel på vad det skulle kunna vara. Och den här kommunikationen just nu, där jag kan kommunicera med min kod för att jag befinner mig precis här vid min kod. Och jag snabbt kan hämta all min kod och kasta in den i ChatGPT på det här sättet. Det ökar hastigheten, alltså utvecklingscykeln, i alla fall för mig personligen, enormt. Så om ni känner för att... vet jag inte hur jag får bort det här. Om ni kodar och ni använder Visual Studio Code, så får ni jättegärna testa den här Syntax Extractor som jag personligen då har skapat. Och den finns på Marketplace här. Och den kan man ladda hem och den hjälper till om man vill snabbt kommunicera programmering med ChatGPT. Och speciellt nu när vi har den här nya applikationen som också är väldigt snygg faktiskt. Och framförallt just att vi kan prata med den. Så jag ville bara visa den här nya Mac-applikationen som är ChatGPT inuti alla våra program faktiskt. Eftersom vi har tillgång till att kunna ta screenshot ifrån ett valt program. Det här kommer hjälpa oss att kommunicera och kunna få hjälp med det vi arbetar med väldigt, väldigt mycket snabbare. Det blir liksom inte det här hoppandet att man går till hemsidan och så går man in på ChatGPT och sen så väl, alltså, utan det blir mer att vi befinner oss här inne och vi kan skapa bilder. Vad jag har märkt hittills så kan man göra det mesta som man kan göra inuti ChatGPT-hemsidan även här inuti appen då. Och sättet jag fick tillgång till appen, det var faktiskt bara att jag höll på att ställa lite frågor här och så dök det upp en liten sån låda. Det finns säkert någon länk någonstans också där man kan ladda hem den. Men jag är inte medveten om den just nu för det dök upp här för mig. Så sitter ni på en Mac skulle jag verkligen rekommendera att testa detta här. För jag tror det kommer göra väldigt mycket med hastigheten, hur man kommunicerar. Och kommer hjälpa en mycket, mycket, mycket mer. Ja, ville bara visa. Tack så mycket. Hej då!